Alltså vilken konsistens. Är det lite besviken? Ja. Det ska vara så vansinnigt gott så folk trillar av stolarna. Men gud. Är den här 40%? Nej. Nej men det här är jättegott. Ja. Jag måste nog ta lite vatten in. Ja, jag kan ta lite. Vad håller de på med där, Town Under? Vad massivt. God morgon. God morgon. Välkommen till lucka nummer 17 har vi idag, va? Jajamän. Ska du öppna? Mm. Det är en cola, eller nej, det är en sån här lukt. Kul! Då ska vi se vad det står på den här då. Rockestein. Salmiak kan jag läsa. Och nej, eukalyptus. Vad weird. Eukalyptus och lakis. Ja. Det var ju det. Var inte jag inne på det lite? Hade de inte något liknande vid någon tidigare lucka? Lakris och mint. Mm. Det här verkar vara väldigt vanligt i Danmark. Ja. Man smakar ju väldigt tydligt av eukalyptus. Mm. Och lakrisrot. Ja. Alltså den är god. God med en liten udda kombination. Mm. Ja, nej. Ingenting vi kommer göra. Nej. Alltså. Ska man ha eukalyptus så ska den vara ren som en halstablett eller någonting. Ja. Det här var lite konstigt. Mm. Håll med. Lite tandkrämsvarning. Ja, eller hur? När du säger det. Eller hur? Mm. Tandkräm. Mm. Väldigt god tandkräm. Jag måste äta upp den här. Sådär. Det var en pers. Nu har vi ju hört Patrik prata om öl och sina japanska snacks hela tiden. Mm. Så då ska vi testa. Ett japanskt öl. Ölkulturen är enorm i Japan. Mm. Så att de gör fantastiskt goda öl. Så den här ska vi testa tillsammans med dessa. Mm. Vad det nu är. Det är 5 och 23 står numret. Nummer 5 är deep fried squid. Fused with wasabi and beet flavor. Vad gott! Och denna där 23? Det är 23, det tror jag är lite mer vanlig. Det är en chicken flavored snacks. Ja, det ska väl gå bra. Och sen har vi också en amerikansk karra av något slag. Vi har preppat den lite grann. För det här ska vara liksom någon sån här chokladbar av något slag. Mm. Och sen står det så här att try it frozen. Så det måste vi göra. Så vi har alltså fryst halva och halva ska vi då testa. Ja, bara som vanligt och se hur den är. Ska vi göra den här först? Jag tar den här först. Eftersom den här är frusen. Mm. Du kan ta den här frysta då. Jag tar den här. Här är den här ofrysta. Mm. Väldigt seg. Smakar billig choklad. Mm. Det här som är chewy här. Det är ganska gott faktiskt. Påminner lite om Japp och de här. Mm. Så vad du tycker. Varför skulle det vara så speciellt med att det var fryst? Är det för att den här trenden med frystorkat godis i det här är så stor? Ja. Så att man vill kapitalisera lite grann på det. Ja, crunchy är den ju. Men
då smakar den ingenting. Nej, precis. Den har crunchen men väldigt lite. Den kommer efter ett tag. Alltså, frystorkat godis är ju speciellt på det viset att det smakerna förhöjs ju. Mm. Behöver du dricka? Nej, det är bra. Nackdelen med frystorkat godis, det är ju att det är så himla dyrt. Mm. En liten påse på, vad kan det vara, 30 gram eller någonting. Det kostar kanske 100 kronor. Mm. Så folk fryser in sitt eget godis, bara lägger det i frysen för att få lite av den där effekten. Mm. Men då... då smakar de inte så mycket, helt ärligt. Frystorkat godis smakar ju jättemycket, men är svindyrt. Ja, ska vi sprätta den här ölen? Mm. Det här märket, det här, är det här Japans populäraste öl? Ja. Och det här märket, jag tror inte just den här versionen finns här i Sverige, men det här märket finns här i Sverige. Och det här kan jag lova är ett väldigt, väldigt gott öl. Mm. Det här är, alltså är man sugen på en pilsner, då är det här otroligt törstsläckande och gott. Och det här finns som helt alkoholfri också. Ja. Det köpte vi faktiskt inte för så länge sedan, bara på Coop. Ja, den var jättebra. Ja, ja. Jättebra alkoholfri öl. Men ska du... Mm. Sprätta den där då. Det ska vara någon kolsyrepatron i. Varför har man det? Ah, säkert en typ av luck. Men gud! Det är så man kan dricka direkt på en liksom, flask. Jag vet inte om man kan se. Kan man se det? Det är som ett stort hål bara. Precis. Inte en sån här vanlig. Nej, du tänker man ska dricka direkt på en flask. Ja, förmodligen. On the go. Ja. Men vi häller väl upp lite. Nu får jag även någon sån här el-kondensör på mig. Mm. Den är ju jättefin färg. Ja, ska vi testa den bara som den är? Ja, gör det. Du, ja. Testa. Ja, den är ju god. Det där är en sån här riktig sommaröl. Mm. Ja, otroligt, otroligt fräscht. Vad är det som är så speciellt med den här då? Det står att den är super dry. Ja. Är det liksom bara skillnaden från den vanliga eller? Den är ju, jag känner ju smaken den vanliga sig är ju, har ju lite mera fyllnad i sig, body. Mm-hmm. Den här är ju lite torrare. Okej. Okay. Den har fortfarande väldigt mycket smak den här, men den är ju lite torrare. Så den liksom originalversionen kanske är snäppet godare? Nej, det är nog inte. Jag tycker den här var jättegod, men... de har som två helt olika karaktärer som alla gör har då, så att säga. Mm. Det är väldigt, väldigt gott öl. För referens så, Patrik han älskar ju alla typer av öl och kan botanisera mellan allt från svart öl till att det nästan inte har någon färg alls. Ja. Från alla länder i världen. Jag är ju en sån här som gillar pilsner. Jag gillar liksom en Mariestad sen en, ja, kanske inte Norrlands guld var det bästa. Nej, men du fattar vad jag menar. Ja. De här pilsner, de här törstsläckarna, de gillar jag. Och det här är en sån. Mm. Det är absolut en sån. Ska vi öppna de här då? Beer snacks. Mm. Pungent. Jag vet inte, det doftar, ja. Det här ser ut som en vad. Mm. Vi tar den här först. Ja, det här är som några små spaghetti. Ja, med chicken flavor. Ja, vad det nu är för någonting. Är det potatis kanske? Ja. Mm, goda. Mm. Ja. Ja. Det är bara som ett vanligt snacks. Ja. Gobby. Det måste man ha lite öl till. Ja. Var det bra? Mm. Ja. Jag får testa de här då, som jag vågar äta dem där.
Det är något pork. Det är bild på, kan man se det? Det är bild på en liten gris där. Det ska vara squid. Ja, men det kanske är pork rinds med squid-smak. Tror du det? Ja. Alltså, det smakar inte. De här var ganska goda. Ja. Alltså, de har den här fiskdoften. Mm. Men de doftar ju mycket mer än vad de smakar. Smaken är faktiskt väldigt välavvägd och angenäm. Mm. Det var de. De är duktiga på att göra såna här beer snacks. Snacks, ja. Så är oh, det ja, bara. Visst. Ja. Mm. Ja, men det var dagens lucka. Ja. Skål, och så ses vi imorgon. Hejdå.